Det är obehagligt. Man har ju läst om det i tidningen många gånger innan att det blir drabbad här runt omkring i länet. Va? Och nu blir vi drabbade. Så att det, i och för sig så har man nästan väntat på det, men ändå så kommer det som en chock. Det är inte på något sätt en ovanlig händelse han vittnar om, företagaren Per-Anders Lindgren med båtförvaringshall här i Ronnebyhamn. Tidigare år så stals härifrån moderna båtmotorer för nästan 1 miljon kronor. Men tjuvarna tog samma natt på bar gärning och dömdes sedan till fängelse. Samtliga var polska medborgare och det är bland annat via färjetrafiken till Polen och Litauen som stöldgods från Blekinge finner nya köpare. Det här är då en lockande och attraktivt att tillgripa och föra ut i vårt land. Det kanske tar upp en vecka innan det anmäls och då har det redan försvunnit. Vad är slutdestinationen tror du? Ja, vi vet att i Portugal, vi vet i Tjeckien, vi vet andra ställen i Vitryssland, men också i Litauen och i Polen finns det köpare av stöldgods som berikar sig på detta. När det handlar om just stölder av båtar och båtmotorer är Sverige enligt polisen hårdast drabbat i Europa. Och minst en tredjedel av stöldgodset försvinner utomlands visar polisens egna analyser. Och det är just vardagsbrott som stölder och inbrott som polisen tillsammans med andra myndigheter i Blekinge, Gdynia och Klaipeda nu gemensamt arbetar med att förebygga, bland annat genom ökat informationsutbyte. När tror du exempelvis vi i Blekinge kan se ett resultat av det här samarbetet? Ja, det ser vi redan. Det här är så projektet och samarbetet är en del och det har tidigare alltid funnits ett bra samarbete, men vi vill öka ansträngningarna för att vi ska bli bättre i vår gemensamma sätt att bekämpa det här. Finns det en omvänd problematik också att svenskar åker till Polen och stjäl båtmotorer? Nej, inte i den omfattning som det är det andra. Men däremot har vi en annan problematik att man tar in andra typer av förbjudna varor till vårt land. Exempelvis smuggla in narkotika, hundvalpar har vi hört exempel på. Men också sånt som är billigt att köpa de här länderna, som exempelvis cigaretter och liknande. Och även om de båtmotorer som stals just härifrån lika snabbt kom tillbaka igen så slår ligornas arbete hårt mot den som drabbas. Ja, en del kunder blir ju drabbade. Jag fick ju hela semestern för där i stort sett, för att det är ju inte så lätt att få tag på delar heller när det är som när det är högsäsong. Leverantörer ligger ju inte på lager idag utan det ska beställas. Så att det kan ju ta månader innan man får vissa delar.